Ja, men det är så här roligt när man kommer till London. Och så är det bland det första vi hamnar på så är det liksom en ponnyskola. Men tjej, vad gör ni? Vad gör Det glittrar lite. Ja, Nina ville glittra lite, men jag tror hon glittrar lite för mycket. Men jag tror jag fixat det här nu faktiskt. Ja. Nu. Och nu är vi på väg till The Box. Det är ett ställe i Soho. Det ska vara ett bra ställe, har vi hört. Ja, nej, det var ingen kvar här längre. Ikväll. Alla har gått hem.